Modet går som bekant i cykler. Sedan många år tillbaka har det funnits diskussioner om modellers kroppar, vilka också sätter modet för allmänheten. Expressens Amanda Rubensson har skrivit en artikel om ämnet. Där beskriver hon bland annat hur modet i flera års tid sett annorlunda ut än vad den tidigare gjorde då supersmala kroppar var idealet. Fram tills nu har mer normalt BMI synts till bland kändisar och modebilder. Men nu tycks det som att den trådsmala trenden är tillbaka. Någon som reagerat särskilt starkt på detta är författaren och entreprenören Camilla Läckberg. I ett inlägg på Instagram ryter hon ifrån mot smalhetsen som tycks vara tillbaka. Just nu pågår en debatt som slår an djupt hos mig, särskilt med tanke på mitt sommarprat. Det är åter på modet med heroin chic och size zero. Modet och skönhetsidealet hyllar nu åter utstickande höftben, synliga revben och en ryggrad som tydligt avtecknar sig, inleder Camilla Läckberg sitt inlägg med. Hon är också tydlig med att hon inte vill skamma smala kvinnor som är smala av naturen. Camilla Läckbergs sommarprat från i år handlade till stor del om hennes egen kamp mot vikthetsen, som präglat hennes liv. Det är därför inte konstigt att hon nu reagerar på det nya kroppsidealet. Senaste dagarnas debatt gör mig helt ärligt väldigt uppgiven. Jag trodde vi kommit längre än så. Att fler typer av kroppar skulle vara en del av normen. Nu hyllas åter det magra. Och ännu en generation svälter sig för att anses vackra. Det är ta mig fan så jävla sorgligt, avslutar Camilla Läckberg sitt inlägg med. Och visst kan man hålla med Camilla om att trenderna går åt fel håll. Alla kroppar är fina hur de än ser ut.